Okay, nu kanske. Uppgift 2. Lös ekvationen. Vi har a där. Har 10x. Så där är 12. Är lika med 5x. Där är med 18. Som ni ser att vi har 2x. Vi har 10x i vänsterled och vi har x i högerled. För att bli av med den så vi måste samla dem. Så det blir lättare att hantera. Och oftast den vi gör till 0 är den minst. Så 5x är det minsta så vi ska göra det till 0. Så subtraherar vi med 5x båda led. Nu ser ni att den här blir 0 nu. Så har vi 10x, subtraherar med 5x så har vi 5x. Minus 12 är lika med 18. Så om vi adderar båda led med 12 så att vi får samla alla tal som är utan x. Så har vi 4x är lika med 30. Där vi får båda led med 5 så har vi x är lika med 6. Hur vet vi det, att vi har fått rätt lösning? Det kan vi testa. Test, så skriver vi här. Så har vi 10 multiplicerat med 6 minus 12. Är lika med 5 multiplicerat med 6 plus 18. Det är en fråga, så skriver jag frågetecken där. Så 60 minus 12 är lika med 30 plus 18. Det är fortfarande fråga. Har vi 8, 5, det är 48, är lika med 48. Så de är lika, så vi har fått rätt svar. Rätt lösning om man säger så. Där B. X subtraherar med 0,8x. Är lika med 20. Den här. Det finns ett där. Egentligen. Så en hel subtraherar med 0,8. Så får vi 0,2x. Är lika med 20. Dividerar vi båda led med 0,2. 0,2. Så har vi x är lika med, om vi förlängde med 10, med den 10 så har vi 200, 2, så blir det 100. Och så har vi test igen då, så har vi 100, subtraherar med 0,8, subtraherar med 100 är lika med 20. Så har vi 100, 80% av 100 är 80. Lika med 20. Så det blir 20 lika med 20. Men här är det frågor fortfarande. Då har vi fått rätt x då. Lösning.